Vilken pipa, sa Rickard när du hade sjungit klart. Hur känns det nu? Åh, det känns bra. Jag blir ju alltid lite nervös. Du vet, direktsändning och... Jag tyckte det gick jättebra. Jag har faktiskt sett fram emot att sjunga just denna låten. Det känns jättekul att få göra det. Vad betyder denna låten för dig? Den var ganska känslosam att skriva när jag skrev texten. Jag skrev först låten, så visste jag vad det skulle handla om ungefär. Och så när man satt och filade på texten, då var... Du vet, fick man så satt och grinade själv och tyckte gud vad patetiskt det är. Men det var så känslosamt just att tänka på hur jag riktade den till Saga och det här, samtidigt som man kan känna igen sig själv och så att ja, den är ganska stark för mig. Hur är ditt egna engagemang inför den här galan? Hur känns det i hjärtat? Jag tycker alltid det är jobbigt när barn drabbas. Det tror jag de flesta tycker. Det är oskyldigheten, oskuldsfulla. De är ju så oskyldiga, barnen. Och då känns det ju alltid extra jobbigt när de hamnar i svåra situationer. Så att, det känns bra att vara här och hjälpa till. Bidra med lite musik och hoppas att de samlar in jättemycket pengar. Hela flyktingkrisen och sådana grejer pågår ju nu i världen, vilket är väldigt... tråkiga grejer bara radas upp på varandra egentligen. Och vi har haft många galor, det är Hela Sverige skramlar och så nu detta. Och hur känner du själv inför allt det här som händer just nu? Ja, men jag tycker det är fantastiskt att alla engagerar sig. Och den här galan och framförallt den här stora Globen-grejen är verkligen... Alla artister gick man ur huset som kändes för att hjälpa till. Det var en otrolig härlig stämning där borta. Just för att alla var med i samma ändamål. Det var en härlig, lugn stämning bakom scenen. Allt gick väldigt smidigt. Alla ville hjälpa till. Jag har aldrig gått så smidigt att göra en sån här stor föreställning som då, den Globen-grejen. Och det är väl just för att alla vet förutsättningar. Alla vill vara med och bidra. Så att, jag tycker bara det är härligt att allt det här händer. Och när du inte sjunger på sån här galor, hur gör du då för att hjälpa? Jag bidrog med en peng till... vad heter det, en annan organisation, det gjorde jag, men annars så känns det väl bra för mig att jag kan bidra på det här sättet. Jag är inte en väldigt politisk person, andra är mer engagerade och drivna, och jag är jättegärna med och sjunger och kan bidra på det här sättet helt enkelt.